Kära vänner, då har vi kommit till punkten då vi ska summera verksamhetsåren 2019 och 2020. Låt mig först få säga hur glad och tacksam jag är över att leda förbundskansliet med alla de fina medarbetare som finns där. Men låt mig också få säga att jag är så glad och stolt över att vara en del av hela Studieförbundet Vuxenskolan. Det vi alla samlas kring som ett SV. Vi börjar med en utblick i 2019 års verksamhet. Då gjordes stora insatser. Bland annat så har vi fördjupat oss inom området källtillit. Vi vet att det är viktigt för människor att känna tilltro och tillit till källor men samtidigt också att förhålla sig kritiskt kring fake news. Och sällan har väl också den frågan varit så aktualiserad som, som under 2019 och 2020. Tänk att vi tilldelade folkbildningspriset till Emma Frans. Hon har väl varit något av en folkbildare under den här pandemin och där har väl Studieförbundet Vuxenskolan visat att vi verkligen är ett ledande och framsynt studieförbund där vi som sagt tilldelade Emma Frans folkbildningspriset. Under 2019 utvecklade vi också samarbetet med vi unga. Vi införde också ett publikt intranät för människor inom funktionsrättsområdet. Och det har i ett steg och ett led varit ett viktigt arbete för att bygga ytterligare och nära relationer till en målgrupp som vi så gärna samarbetar med och utvecklas tillsammans med. Vi har också fördjupat vårt arbete kring jämställdhetsintegrering. Och I den aspekten så arbetar vi med området att alla människor som är verksamma inom Studieförbundet Vuxenskolan ska känna sig trygga. Vår verksamhet ska vara fri för, från sexuella trakasserier, trakasserier generellt och alla typer av kränkande särbehandling. Det är en självklarhet för oss kopplat till vår idé och vår värdegrund. Det var några nedslag i 2019 års verksamhet. 2020 blir såklart ett år att minnas. Väldigt mycket av verksamheten fick ställas om. Och Studieförbundet Vuxenskolan som samhällsaktör har tagit ett stort ansvar för att begränsa smittspridningen i samhället. Vi har varit starkt påfrestade. Vår vilja att möta människor, inte minst fysiskt, är det något av vårt DNA. Och jag vill framföra mitt varma och stora tack till de fantastiska insatser vi har gjort. Både då vi har tvingats ställa in verksamhet men framför allt när det har allt att planera om och inte minst ställa om vår verksamhet. Vi har ett ansvar att agera för att bryta det som vi alla upplever i något av ensamhetens pandemi. Eh, vi har inte bara ägnat oss åt att ställa in och ställa om. Eh, några nedslag i övrigt så eh, har vi ju eh, verkat för det nyinstiftade priset kring lättläst litteratur som i år gick till författaren Åsa Stork eh, för sin bok eh, Kramar och brev. Vi har också varit aktiva i samhällsdebatten. Eh, vi har eh, tillsammans eh, stärkt vårt opinions och påverkansarbete. Bland annat genom ett antal Och Vi har i dessa talat brett och omfamnande om, om det breda föreningslivet. Studieförbundet Vuxenskolan har sin grund och tro kring att den enskilda individen kan och vill utvecklas. Men vi gör det i ett sammanhang, i en studiecirkel, i en förening i relation till organisationer eller då inte minst det breda föreningslivet. Legitimitetsfrågan har varit eh, på tapeten under det här året. Eh, det finns en oro och en spänning kring hur och på vilket sätt studieförbund kan efterleva statsbidragsvillkor. Lika mycket som vi upplever den oro, lika trygga är vi själva i vårt kvalitetsarbete. Det är någonting jag verkligen möter starkt inom hela Studieförbundet Vuxenskolan. Eh, en del i eh, den här oron kring legitimitet har handlat om eh, vår förmåga som sagt att hantera eh, statsbidragsvillkor och därför har vi eh, och alla studieförbund genomgått en utökad särskild kontroll. Det har varit ett välkommen, en välkommen insats, den, det har varit ett omfattande arbete men det har lärt oss ännu mer om vårt eget kvalitetsarbete och den förtroendebaserade styrning som vi alla är en del av. En viktig aspekt i den utökade särskilda kontrollen har handlat just om ett gemensamt lärande. Det har varit viktigt för oss och för mig att inkludera avdelningarna i arbetet med den utökade särskilda kontrollen. Vi har också gjort en medarbetarundersökning och mycket glädjande kan vi konstatera att 85 procent av våra medarbetare uppger att de är stolta att vara en del av Studieförbundet Vuxenskolan. Sist och inte minst ett nedslag till kring vår hundraåriga tradition och historia. Det är hundra år sedan den första studiecykeln sattes upp och vi talar naturligtvis om fria tankars hem. Det var i Halland som det växte upp och här bildas vår kärna och idé. Och vi gav i samband med firandet av 100-årsjubileet Fria tankar också ut en samtalsbok för ytterligare samtal om folkbildning, demokrati och föreningsliv. Då, kära vänner, då har vi kommit till punkten att kommentera det ekonomiska resultatet för verksamhetsåren 2019 och 2020. Och då är det viktigt att peka på att årsredovisningarna innehåller förbundets siffror och dels koncernens siffror. Och med koncernen menar vi förbundets siffror tillsammans med eh, bolaget Humanus AB. Alltså förbundet och Humanus tillsammans. Förvaltningsberättelserna är ju en kortfattad version av verksamhetsberättelserna och, kom, och kommenterar ju mer eh, förvaltning och formalia än, än att vi utvecklar eh, delarna just i verksamheten i det avseendet. Så, så det var en kommentar kring förvaltningsberättelsen. Några kommentarer kring 2019 eh, års ekonomiska utfall. I förvaltningsberättelsen kommenterar vi särskilt förbundsstämman och förbundskansliets flytt till United Spaces. Nytt för 2019 är också att vi flyttar och samlar avdelningen och förbundets samlade tillgångar i form av värdepapper i det gemensamma centralkontot. Det är en stor förändring och det ser ni också i de framlagda siffrorna. Resultatutfallet eh, 2019 eh, liknar året innan och följer den trenden och eh, vi landar på ett resultat om 2,7 miljoner i förbundet och 2,6 miljoner i överskott för koncernen. Framförallt så är ju 2020 eh, års ekonomiska resultat eh, ganska kraftigt förändrat. Och det är ju ett speciellt eh, coronaår. Eh, här är ju en förutsättning att bidragen består men, men kostnaderna minskar. Och så har det ju sett ut för delar i, i civilsamhället. och Det är ju för övrigt också en bakgrund varför vi, sammantaget Studieförbundet Vuxenskolan och studieförbundningssamverkan samverkan inte har begärt eh, särskilda stöd till eh, myndigheter, Folkbildningsrådet eller andra utan att eh, vi har ju på det sättet haft goda förutsättningar eh, under, under eh, året, rent ekonomiskt. Bakomliggande avvikelserna förklaras ju eh, framförallt corona. Eh, inställda konferenser och resor har en stor effekt. Men delvis att vi inte fullt ut kan nyttja eh, reserver som, som finns eh, och att riktigt all verksamhet har inte heller kunnat genomföras så som planerat. Där exempelvis införandet av sånt ett sådant eh, område som, som införs nu i år, men som inte har kunnat realiseras under 2020. Bara som några kommentarer. Sammantaget visar vi ett överskott på 8,9 miljoner eh, och då har vi ju tagit höjd för den reservation med minskade insatser om, om, om 2,1 miljon med anledning av justeringar i den utökade särskilda kontrollen. Eh, 2020 är ju också ett år då det är första gången vi, vi går över till fullt avlyft eftersom vår lön och serviceavgiften är borttagen. Men sammantaget så kan vi ändå konstatera att förmedlade bidrag till avdelningar inte minskat jämfört med 2019. Den främsta förklaringsmodellen är att de riktade bidragen har ökat mer. Så att, så att sammantaget har vi kunnat fördela ett ökat stöd till avdelningarna. Sammantaget. 2020 har ju, ett, jämfört med 2019, generellt ett högre statsbidrag. Både generella och riktade. Eh, och ökningen är för SVs räkning 17 miljoner. Eh, som jag har sagt eh, så var jag inne på en del av förklaringarna till eh, det stora överskottet eh, och det handlar ju om eh, resorologi som har minskat med 3,3 miljoner och konsulttjänster eh, har minskat med eh, 2,6 miljoner för att nämna några enskilda poster. Sammantaget så lämnar vi ju i hela SV, och nu pratar jag varken om förbundet eller koncernen, utan om hela SV, så, så ökar i vår sammantagna balansomslutning ordentligt under 2020 med, med drygt 70 miljoner kronor. Och Det är det största överskottet som, eh, som eh, vi kan ha identifierat i våra bedömningar som vi haft inom hela SV sammantaget. Och varför nämner jag detta sär särskilt? Jo, därför att vi lämnar just stora ekonomiska överskott det är ju naturligtvis på en aspekt en fördel. Men den stora eh, och viktiga förklaringen är ju att vi har identifierat ett verksamhetsrelaterat underskott. Och här har vi tidigt fört dialoger med Folkbildningsrådet hur och på vilket sätt eh, vi ska hantera det. För oss så är det ju inte ett självändamål. Vi är ju en ideell förening som ska omsätta alla våra resurser i verksamhet. Det är ju hela idén och syftet med vår verksamhet. Och här har vi identifierat en, en verksamhetsskuld som också eh, vi tar med oss i den kommande planeringen. Det är viktigt att vi anger det i, i, eh, i, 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 på det sättet vi redovisar och inte minst på det sättet vi planerar framåtriktat. Hur och på vilket sätt vi tänker eh, arbeta för eh, att eh, återuppbygga verksamhet. Och Här blir insatser såsom uppsökande äh, äh, verksamhet, bygga fortsatta relationer både med enskilda, äh, vara aktiva kring att äh, nå de vi inte når och inte minst stärka våra relationer till det breda äh, föreningslivet. Det bara exempel. Sen hanteras ju det här av förbund och avdelningar he, äh, helt, helt autonomt. Men jag vill ändå peka på det här med vår roll kring ekonomisk äh, överskott och verksamhetsrelaterat underskott. Kära vänner, stort tack för den här redogörelsen för verksamhetsåren 2019 och 2020. Låt mig också få uttrycka min stora tacksamhet och glädje och stolthet över att tillhöra organisationen Studieförbundet Vuxenskolan. Vi tillsammans kommer fortsatt att bidra till stor förändring för den enskilde människan. Vi kommer bidra till stor förändring för samhällsutvecklingen och vi kommer att stärka den liberala demokratin. Tillsammans så kommer vi ta stora kliv eh, för folkbildningen, inte minst för den fria och fri frivilliga folkbildningen framåt. Tack för den här eh, redogörelsen.